Hej, jag heter Alexander Williamson och i samarbete med Vadstena slott ska vi kolla in Vadstena, eller Vadstena som jag kommer säga för det mesta. Vi kommer kolla in slottet, kyrkan och lite tåg och lite sånt. Så välkommen till Heliga Birgittas hemstad. Torget i Vadstena heter Rådhustorget. Ett till torg som finns i Vadstena är Stora torget. Ett stort torn som finns i Vadstena, det är Rödtornet. I Vadstena är många religiösa. De kommer hit främst tack vare Heliga Birgitta. Och vi ska gå in och kolla nu i klosterkyrkan. I ruinparken hittar du resten av Vadstena kloster. En del är riven, men grunden, den finns kvar. Eftersom Vadstena ligger vid Vättern så kommer lite båtar hit ibland och de lägger till i gästhamnen. Precis som i Sigtuna har de gjort om telefonkiosken i en bokkiosk. Vill du se filmen från Sigtuna? Klicka på länken i det högra hörnet. Vill du veta mer om Vadstena? Då finns Stadsmuseet. I Vadstena finns en saluhall, men den är ganska liten.
Vadstena har en tågstation, så du kan åka veterantåg i Vadstena. Nu när jag Vadstena sover jag på Klosterhotell. Vill du se hur det ser ut på hotellet? Klicka på länken i det högra hörnet. Men du måste vara medlem på min kanal för att kunna se filmen. Jag tar en kort paus, men jag står tillbaka och då kollar vi in slottet. Välkommen tillbaka. Nu ska vi gå in i slottet i Vadstena. Det första vi ser när vi kommer in i Vadstena slott är en staty föreställande Gustav Vasa. Slottet byggdes på 1500-talet på uppdrag av Gustav Vasa. Så det är ett ganska gammalt slott. Numera ägs slottet av Statens fastighetsverk. Vadstena slott byggdes som en försvarsborg. Om ni hör riktigt noga kanske ni hör lite kanoner. Välkommen till Lilla Rikssalen. Det här var festlokal förr i tiden. Trodde du slottskyrkan låg i Gamla stan på Kungliga slottet? Då tror du fel. Den finns här på Vadstena slott. Nu är vi i sängkammaren. Här kanske många barn blivit gjorda. Eller så har de kunglighet ligget här och sovit. Eftersom slottet är gammalt så finns inga element här utan på vintern. Då får man elda. Nu då besöker slottet finns också en intressant utställning om Gustav Vasa. Det är med anledning av hans 500-årsjubileum. I herrköket gjorde man maten och det ser mumsigt ut. Vadstena är känd för sina fina kläder och de kan ni kolla in här på slottet. Och då lämnar vi slottet och utforskar lite mer av Vadstena. Thank you.
Nu ska vi åka kungståget, det är sightseeingtåget som finns här i Vadstena. Som stad så börjar allt år 1400. Då ger unionsdrottning Margareta Vadstena stadsrättigheter. Många duktiga hantverkare fanns här. Under 1400 ville köpa det allra bästa och smycken, det skulle ju både män och kvinnor bära. Närke och till Småland. Den är 3 mil bred och 13 mil lång och hela 130 meter djup på sina ställen. På Slottsgården finns ett leksaks- och fotomuseum. Gottfrid Larssonsgården kan du kolla in skulpturer som han gjort. På Spettmuseet kan du kolla in lite knyppling. Gillar du kolla in skulpturer? Då finns skulpturparken i Folkets park.
Och det är dags att säga gör till Vadstena. Jag hoppas att du gillar videoklippet. Ge dig gärna tummen upp och prenumerera om inte gör det. Klicka gärna i klockan också. Gillar du den här filmen, se gärna filmen också om Norrköping. Det här är Alexander Wilhelmsson på YouTube.